Vad heter du? Jag heter Fredrik Thormark. Ja. Jag är från Arvika. Vad tänker du sjunga då? John Mayers låt Slow Dancing in a Burning Room. Ja. Varsågod. Ja, tack. I was the one you always dreamed of. You were the one that tried to adore. How do you say it's not to me? Baby, you were the only light I ever saw. I make the most of all the sadness. You be a bitch because you can. You try to me, you sue me, so you leave me feeling dirty because you can't understand. We going down. Nu har jag så här gåshud, kolla. And you can see it. And you know that we're doomed to melt the rest. Slow dancing in that burning room. Oh, my dear, slow dancing in a burning room. Alltså man blir så här, man får ju så här mammakänsla med en gång. Ja, men jag vill alltså adoptera dina föräldrar. Vad gör man? Hur får har du? Jag tror att de redan har bestämt sig. Hör du det? Det har du också. Ja, du också. Så sluta, kom hit nu istället. Ja, ja, absolut. Det är klart att säga, spring nu. Hej då. Okej, hej då. Bra, Fredrik.